Nu är det fullt upp och nu ska bara de sista pusselbitarna på plats. Sen är vi hyfsat redo för att köra. Vi har under en rätt så lång tid nu hållit på med att hjälpa till med sök av grejerna som lyfts in för att bygga scen och annan kringutrustning in i arenan. Och då är det vi med vanliga poliser som man då kan kalla det, och sen är det även då bombutbildade poliser som är här. Ja, men vi har jobbat med säkerhet på olika delar. Och en delen är väldigt hög personal och mycket synlighet för att besökaren ska känna sig trygga. De ska kunna prata med polisen. Alla ska känna sig välkomna att komma till parken. Vi är på Malmö Live med anledning av att Eurovisions invigning kommer att vara här. Eurovisions avslutning kommer att vara här. Och den officiella nattklubben Euroclub kommer att hållas på Malmö Live. Och sedan de som då har väskor som inte får åka med in, då har vi fixat ett litet väskgarage, eller vad man ska kalla det, som kommer att ligga borta vid Emporia och deras garage, där man kan lämna in sina väskor helt enkelt, så att man inte behöver lägga dem i papperskorgen, utan då får man lämna in dem där istället. Ja, men vi kommer att ha jättemycket poliser på plats, synliga gul väst och icke synliga också. Men någonstans måste jobba tillsammans allihopa detta också. Då är det viktigt att du som besökare, ser du något avvikande, någonting konstigt, någonting som är misstänksamt för dig, då måste du säga någonting också. Det kommer vara jättemycket poliser, ta kontakt med närmsta polis som finns där. Vårt uppdrag är ju att säkerställa säkerheten och framförallt då utvändet, men även stötta Clarion och kommunen och SVT i det här evenemanget. Och se till så att det blir ett öppet och trevligt evenemang där de boende känner sig lugna och trygga, och de som kommer hit här på invigningen, festerna under veckan och avslutningen, att de känner att det är tryggt och lugnt och att de kan slappna av och ha det kul. Så nu kör vi! Nu kör vi! Nu kör vi! Gött!